Vi kan se att yngre människor äter alldeles för lite fullkorn. Vi satte ihop det här teamet för att vi vill nå ut till en yngre målgrupp. Ja, och inte fullkorn. Som en hashtag. Vi säger ju ingenting om fullkornets låga klimatpåverkan. Det finns hashtags. Dans. Vi kan göra, ja, precis, en dans. Bra dans, där, Gunnar. Dans, snyggt, okay. Gunnar. Ja, dans är roligt. Ja. Kan du någon TikTok-dans? Jag kunde, men... Nej. Fullkorn är något av det allra bästa för hälsan. Och så är det något av det mest klimatsmarta vi kan äta. Det skulle kunna vara en grej. Det som är nytt i det här, det är att prata med ungdomar med en ung tonalitet. Har ni sett den här? Ja, absolut. Du kollar på brödet. Du blir svartsjuk på Gunnar som spanar in brödet. För du är ju kär i Gunnar. Men vad betyder han den? Ni behöver inte ha den uppe. Jag får ingen kontakt med honom. Han tittar ju bara på brödet. Det är en bild. Det är en bild. Det är en meme. På sociala medier så måste man sticka ut. Och det kräver otrolig fingertoppkänsla. Tell me I'm a protein without actually telling me jag är ett protein. Protein? Precis. Kolhydrater. Full syra. Det är bra. Är grejen bra för mig? Mm. Men du vill säga till mig? I got a lot of bread and a telephone call. Planen framöver, det är att fortsätta jobba på det här sättet för att nå ut till de unga med den tonaliteten som de vill ha. Proteinet tas upp i min kropp. Jag tycker det räcker där. Så. Jag vet inte. Ja, det var bra. Ja, nej. Grunden var bra.